Så där, jag ska lösa den här ekvationen. Så Jag börjar med att dividera båda sidorna med 3. Så jag får här då x upphöjt till 3 femtedelar lika med 36 genom 3. Vad är det för någonting? Jo, det är 12. Och så Sen så vill jag ju få exponenten 1 här. och Då måste jag upphöja det med inversen på 3 femtedelar som är 5 tredjedelar. Så jag upphöjer båda sidorna med 5 tredjedelar. Jag byter plats på täljare och nämnaren. alltså. 12 upphöjt till fem tredjedelar. Sådär. Och så sen så löser jag det här genom att ta 12 upphöjt till fem tredjedelar. Och då får jag det till 62,89 och med två stycken decimaler så blir det här 62,90. 62,90. Så där.